Hej och välkommen till Kommunen i korthet, där vi som vanligt ger dig lite av det som är på gång i Alingsås kommun just nu. Idag så sänder vi framför ett av alla våra fantastiskt fina trähus här i centrala Alingsås. Vi är ju kända som trästaden Alingsås och är en av de bäst bevarade trästäderna i hela Sverige och till och med i Skandinavien. Den 12-13 april så står vi värd för Nordisk trästadskonferens. Det är mycket såklart en branschträff, men det finns också en del programpunkter för byggnadsvårdsintresserad allmänhet. Gå in och se hela programmet på nordisktreby.org. Är du inte superintresserad av själva byggnadsvården men ändå tycker det är härligt att strosa omkring i en vacker trästad som Alingsås? Ja, då kan jag tipsa dig om att Caféstaden Alingsås turistguide nu har kommit ut, och den finns att hämta i receptionen på Alingsås kommuns rådhus och även på många kaféer och andra ställen här i stan inom mycket kort. Så ta en sån här och kolla vad du kan se här i Alingsås. Kanske är det dags att turista mer på hemmaplan om inte annat. Inspiration kan du också få i massor under årets framtidsvecka. Över 100 programpunkter på temat hållbar utveckling är redan satta, och kolla in det nu på alingsas.framtidsveckan.net. Den går av stapeln mellan den 9-15 april och innehåller så vitt skilda programpunkter som hur överlever du en zombieapokalyps och laga väggo hemma hos Marie. Boka in det i kalendern och kolla programmet så snart du har möjlighet. Nästa vecka så slår biblioteket ett slag för alla sina fantastiska gratistjänster som är digitala, som du alltså kan få tillgång till både hemifrån men också på biblioteket. Det gör man för att det nästa vecka är All Digital Week över hela Europa. Så ta dig in på biblioteket och få koll på vilka digitala tjänster du kan använda nästa vecka, mellan den 19-25 mars alltså. Nästa vecka den 22 mars är det också Världsvattendagen, och det vill vi på Alingsås kommun uppmärksamma och fira genom att se till så att så många organisationer som möjligt kan bli kranmärkta. Hur man blir det, det kan du läsa mer om på alingsas.se. Där kan du också läsa mycket fler nyheter, som till exempel att det är öppet hus för campus speciella utbildning på plåt- och svetsteknik som man har tagit fram tillsammans med det lokala näringslivet. Så in på alingsas.se om du inte har fått en tillräckligt bra bild av vad som händer i Alingsås kommun. Vi ses igen här om ungefär en vecka. Ha det så bra!